Och han som byggde den var... Han var... Arkitekt. Ja, han var polare med Eiffel, tror jag. Ja, just det. Strålande väder. Gud vad mysigt. Då var vi alltså på väg ner för trappan. Santa Justa-hissen. Stämningsfulla klockor i bakgrunden. Där hissen som vi åkte med tidigare. Det ser ju fantastiskt ut. Vart är vi? Nu är vi i Lissabon fortfarande. Platsen heter... Stora torget! Ja, Stora torget av Virtuibus Majorum, tror jag. Fantastiskt fint. Rent, trevliga människor. Ja, jag rekommenderar det här. Gör du det? Vi rekommenderar Stora torget. Jag säger så här, ja. Fantastico.